För att få reda på vad som en gång stod på gravstenen får vi förlita oss på äldre avskrifter. Och där kan vi läsa att här vilar rusthållaren Kerstin Eskilsson med sin hustru Bengta Bengtsdotter. Det här står det vidare att han var född 1742 i Södervidinge och hon född 1742 i Källsnöbelöv. Vi får också reda på att de först bodde i Virketorp, men flyttade till Stora Råby 1785. Kerstin var alltså rusthållare. I slutet av 1600-talet fick försvaret en ny organisation när det gällde utskrivning av soldater kallat Indelningsverket. Tidigare hade man tvångsutskrivit folk som skulle bli soldater. Många var bönder som hade fullt upp med sina jordbruk och därför gjorde allt för att undvika utskrivningar. Många rymde också från tjänsten. Ekonomin var körd i botten efter alla krig under 1600-talet och att som förr låta värva utländska soldater var för kostsamt. 1680 fattade riksdagen beslut om nya indelningsverket, som innebar stora förändringar för krigsmakten. Ett rusthåll var under indelningsverket en gård som hörde till kavalleriet. Rusthållaren hade en del privilegier och slapp exempelvis själv utskrivning till krigstjänst. Han var innehavare av ett hemman som åtagit sig att sätta upp och underhålla ryttare med hästutrustning medan kronan ansvarade för vapnen. Kerstens son Kestensson, som vilar under stenen invid sin farmor blev riksdagsman för Tornabara och Harjages härader vid riksdagen i Stockholm 1817-18. Senare var han under några år ledamot av direktionen för sjukvårdsinrättningarna i Lund. Han började dock sin bana med förtroendeuppdrag 1802, då han på en sockenstämma blev utsedd till kyrkvärd, en syssla som han behöll i 27 år Assar dog 1834.